Hallå allihopa! Idag är det onsdag igen och det är... Ups, min telefon. Det är uppdatering. Det här kommer vara en ganska kort uppdatering. Men jag tänkte att vi ska kika på den i alla fall. Och då ska vi se om jag kan lista ut det här. Ja, där har vi den. Banhoppning och coola schabrak. Jag antar att detta är schabraken som råkade släppas. Vad var det förra veckan? Två veckor? Något sånt. Hejsan Starfem. Tävlingar och match outfits är två stora hobbyer för många av oss. Och den här veckan kan vi satsa på att tävla med snygga outfits. Banhoppning i Morland. Linda Chanda är en talangfull hoppryttare och under de kommande två veckorna kan du hitta henne vid Morlandstallet där hon håller i en rolig hopptävling. Lägg till tävlingen på dina levlingsrunder för att levla upp dina hästar snabbare. Du kan delta i denna tävling även om du inte är Star Rider och tävlingen är tillgänglig fram till onsdagsuppdateringen den 22 juli. Okay. Så det är Linda som kommer stå där då. Nya schabrak, jajamän. Nya schabrak och benlindar. Schabrak med matchande benlindar i färgerna aprikos, babyblått, mintgrön och citrongult finns nu tillgängliga i hästutrustningsbutiken i Målen och de går också att hitta i Global Store. Jättefina är de verkligen. Målriket. Mika Stångren kommer hjälpa dig att resa till Målrik fram till onsdagsuppdateringen den 15. Så Mika är kvar i en vecka till. Det. Yep. Och även urhästarna. Nej, detsamma. Jo, han lämnar Jovi tillsammans med sina nya urhästar därför att han är också kvar i en vecka till. Och här har vi då video och ja, nästa vecka så får ni gå in och läsa själva. Så vi ska kika lite snabbt på schabraken. Och sedan ska vi testa tävlingen för ja, min lilla Hillion är ju fortfarande inte level 15 här. Så vi hoppar in i globala butiken här och schabrak. Jag har ju dem redan, varför jag är helt god i huvudet. Ja, vi åker till Morland helt enkelt. Det är ju väldigt möjligt att man kanske ser dem där. Annars får vi helt enkelt gå in i mitt stall. Spännande. Ska vi se. Vi kollar Morland först. Jag vet att det är ett schabrak där jag vill köpa i vilket fall. Som jag inte ens har märkt att det har kommit i den färgen. Då ska vi se. Jag antar att de finns här. Jajamän. Här är de nya. Persiko. Mint. Det heter luftigt schabrak, men det är liksom babyblått. Och citron som är gult. Och så har matchande benlund till. Helt underbara. Och sen har vi de äldre rosa som finns redan i rosa och i mörkgrönt. Och i lila. Ja, beige. Men jag får mig att det fanns en till. Varför har jag sett det på andra? Detta stör mig lite. Ah, ja då. Jag hittar det sen. Då har vi dem där. Men de är alltså extremt fina. Så det rekommenderas verkligen. Nu ska vi se om vi kommer fram här. Här har vi Linda då. Den här har faktiskt funnits förut. Tävlingen. Nu får ni inte skratta åt mig för jag kommer inte komma ihåg den och jag och tävlingar går ju sisu där ihop. Så. I alla fall. Vi testar. Kom igen nu helgen. Men gud. Oh, herrejäklar, det där var ju snävsväng eller vad. Okej, okay, så. Det löste ju sig. Oj, oj, det är folk som kollar på mig också. Det var inget... Oj. Ofta jag tog den.
Ja, man får ju verkligen sakta ner. Men det är kul med det, vattenhinder och allt möjligt här ju. Det hade jag glömt av. Ser ni vattenhinder? Det är jätteroligt. Wee. Oj, den var kort. Men, oj, vad roligt det ser ut alla på runt. Ja. Nu ska vi se. Men som sagt, ja, vi kan ju, som sagt, så finns ju han kvar här uppe då. Det är de grejerna som var nya, att schabraken finns nu äntligen. Yay! För alla som inte hann med och köpa dem, så nu finns det för er också. Men här var han, va? Jajamän. Goldtooth finns kvar med alla sina hästisar. Så inget att oroa sig för ifall ni inte hann köpa någon specifik, så finns han kvar. Och sen har vi, jag ska springa dit. Majka finns ju kvar. Jag tänkte, Majka Månriket vet ni finns. Jag kan springa och kolla. Vi går och dubbelkollar så att allting, ingenting har försvunnit. Jag tänkte att vi efter kan faktiskt gå till ranchen en snabbis, för jag vill jättegärna se ifall de har fixat den här buggen. Ni kanske vet att det varit en bugg med djuren. Att man, alltså alla djur som man måste valla, typ får och kossor. Det är bara dem, va? Ja, nu är jag lite utcyklad, men jag tror det. De kan man inte liksom röra. Så de bara står och snurrar. Och det är inte så där jätteroligt. Så därför så tänkte jag att vi kunde gå dit och kolla ifall den är fixad. Ja, kolla. Ballongen är kvar. Perfekt. Men då gör vi så att jag ringer hem och så tar vi transporten till ranchen. Och hoppas faktiskt att vi hittar ett får eller en ko. Oj, bor jag här? Är alltid lika chockad. Ja, just det. Jag kommer på varför. Trälalalala. Ranchstar där. Fortfarande väldigt mycket på S. Svårt att hitta i transporten. Oj. Ja, förlåt, men jag kan tyvärr inte svara just nu. Alldeles strax, vi är snart klara. Vi ska bara hitta en kossa. Eller två. Det blir liksom väldigt, väldigt, väldigt kort uppdatering idag. Jag vet inte hur länge jag har. Oh! Panik. Ja, men nu får jag ju såna här bra som hönor och sånt här. Det vill vi inte ha nu. Vi vill ha de här jobbiga grejerna. Oj, oj. Detta kommer bli en minivideo. Ah, här har vi två. Okej. Håll tummarna. Snälla får. Gott vilse. Bästa att jag tar med dig till Mary. Ja, snälla säg att jag får ta med dig till Mary. My god, det funkar! Överlycklig!
Ja, nu slipper vi. Alltså förut kunde man ju fixa det alltså med att logga in och ut hela tiden. Men om man håller på med blommorna samtidigt så är det extremt jobbigt. Åh, vad skönt. Vad kul. Nu missar vi inte på de här XP:na heller. Yay! Oj, oj, oj. Nu gick det lite fort här, Helion. Nu får du sakta i backen. Vad var det mer jag tänkte på? Jag hade någonting på tungan. Om vi ser. Vad var det nu då? Vad har jag glömt av nu? Självklart. Jag tror inte det var något jätteviktigt. Men ska bara dubbelkolla ifall det är någonting nytt överhuvudtaget när det kommer till. Alltså här ser inte jag någonting nytt. Jag köpte ju alltid nya. Och kläder. Alltså jag har inte köpt någonting av det här. Jag tyckte inte det var rätt snyggt. Ja, nej. Nej, det var nog allt. Det blir en minivideo här idag. Och så nu vet ni vart ni hittar alla grejerna. Och ta nu vara på att det är. Jag vet inte hur länge de skulle hålla nu i de här tävlingen som jag tror det var 2 veckor. Tävlingen med Linda är kvar. Men sen så tar nu vara på att måndricket är nu bara kvar tills på onsdag. Och det är detsamma urhästarna ifall ni önskar er någon av dem. Men ni får ha det så jättebra och jag hoppas ni uppskattar den här videon och nu behöver ni inte relogga för att fixa eller ta hand om de här försvunna djuren. Nu är buggen egentligen fixad. Nu har vi kikat på det. Ha det så jättebra allihopa. Hej då.